Efter det senaste dygnets oväder med bland annat snö, blåst och översvämningar så tar nu kylan ett fastare grepp om hela landet. I norr så kan det bli ner mot 40 minusgrader. Hör och häpna. Men även i södra Sverige så är det rejäla vinterkläder som gäller, fram med underställ och annat. Samtidigt då så gjorde hårda vindbyar och högt vattenstånd att Blekinge och Småland drabbades av översvämningar idag längs kusterna. Och på sina håll så steg vattennivån över en meter på bara några timmar. Vi ska nu få en rapport från min kollega på Kvällsposten, Jens Christian. Han befinner sig vid Ölandsbron tror jag. Jens Christian, ja, du får berätta hur vädret är hos dig just nu. Hej, jag befinner mig i Mörbylånga på Öland. Jag har tagit mig en bit in på landet här. Och det blåser kraftigt och snön flyr lite grann för det som ligger i marken. Ska vi se här. Då fick vi lite lä här. Och jag har med mig, vad heter det? Håkan Malmqvist från Färjestaden. Hur upplever du det här vädret? Ja, tidigare idag då tycker jag nog att det var lite hysteri. Det hade varit så farligt. Det är ju ingen mängd snö som har kommit. Men det är klart, blåser det gör det ju. Och det är kanske skönare att hålla sig inomhus än utomhus. Det ska jag villigt erkänna. Ja. Har du varit med om sånt här väder tidigare? Det här är bara en liten smekning mot vad det var på det glada 80-talet. När vi hade både 2-3 meter snö och det ena och det andra. Så att, det är viss hysteri kring det här. Men det är klart att man kanske ska undvika att köra bil och hålla sig inomhus. Är det lika dant väder runt om här? Eller du pratade med mig innan att det var värre på i Borgholm? Ja, Borgholm förstår jag. De har ju vattnet har ju stigit rejält. Alltså man har ju översvämningar ut med hamnområdet. Och jag såg lite bilder på nätet. Det såg inte så kul ut. Men jag körde över bron där på jättelugnt. Men jag ska villigt erkänna att nu blåser det. Du gjorde det inte på samma sätt förut. Det tycker jag.